Varje år drabbas tusentals byggarbetsplatser av inbrott. Med Keep Out slipper du bli en i statistiken. Vårt koncept vilar på ID06. Det styr våra grindar, passagesystem och lås. Även innanför staketet är säkerheten i fokus. Vi erbjuder maskinstyrning och lås på containrar och bodar. Bara den som har behörighet kan hantera utrustningen. Med GPS-spårning vet du alltid var din utrustning befinner sig. Våra larm och kameror både skyddar och avskräcker. Vi skräddarsyr rätt lösning för din arbetsplats och har first line support. Ni befinner er på ett kamerabevakat område. Ni är observerade. Väktare är på väg. För säkerhets skull.